min flickvän lyssnar. Nej. Men hon är då? Hon fräser fisken. Lisa. Okej. Vad vinner vi? Du är ju redan bortlovad. Så ja, okej. Okay. Så den som... Vem tror ni vinner? Vem känner mig mest? Kommentera ner här. Glöm inte gilla, dela, prenumerera. Så fler kommer in till kanalen. Något mer? Vad heter du på Insta? Lisas privata. Men den är knarrig. Ja, vad heter det? Gunilla. På Insta. Nilla Sauer. Yes. Gå in och följ dem. Jag heter Rikard Manken, så vi kör igång. Mina favoritfärger. Färg eller färger? Ja. Vad är min favoritfärg eller färger? Jag är klar. Okej, ni vänder på 3, 2, 1. Vad svarar ni? Svartgul. Blåvit, svartgul. Okej, ja, svartgul är ju rätt, så båda får poäng. Det var bra. Wop, wop. Fråga 2. Vad vill jag tatuera in? Vad du vill tatuera in, inte vad du har tatuerat in. Vad vill jag tatuera in? Vad kan du ha sagt där till mig? Jag kan säga såhär, ni kan få 2 poäng. Om ni prickar plats, alltså var på kroppen, vill jag tatuera det, får ni 1 poäng. Och vad är jag ska tatuera, får ni 1 poäng för. Så kan ni gå ifrån varandra. Alltså om man är osäker på 2 ställen, kan man skriva båda 2 då i hopp om att någon är rätt? Du kommer inte få poäng för det. Men alltså. Du får ta 1 ställe. Har du ändrat det, tänker jag? Alltså, nu måste jag tänka, vill du har sagt det här till mig någon gång. Jag har inte ändrat. Alltså det står mellan 2 ställen. Ja. Nej, jag bara chans, jag tar något annat. Okej, så 1, 2, 3. Vad har ni sagt? Bröstet, en livslång kärlek. Jag skrev bara vaden. Vaden, okej. Okay. Så det jag vill tatuera, det är på bröstet. Så mamma, hon har 1 poäng. Det jag ska skriva där är ditt födelsedatum och pappas födelsedatum. Så jag alltid har med mina föräldrar. Det har du aldrig sagt. Nej, inte till dig. Nej, men bröstet fick 1 poäng för dig. Ja. Så, men till mig har du sagt till... Till mig? Ja, vad har du sagt till dig? Ja, till mig sa du att du ville tatuera något på din arm. Du pratade om något sliv typ. Alltså du har pratat om många ställen. Du skriver 2021 där för AIK och Träsengård. Nej, men det gör man inte. Okej, fråga 3, okej. Vad är min drömbil? Just nu. Just nu, alltså... Ni kan få 2 poäng här med. Färg, jag har 1 poäng. Alltså jag gissar ju på den där. Och bil, jag har 1 poäng. Men det räcker med att jag skriver märket, alltså märket på bilen, för vi vet inte vad liksom vad det är för modell. Ja, Det var ju på vad mamma svarade. Om mamma svarade helt rätt så... Det är extra 1 poäng. Jag gissar på den här bara. Okej, okay. Är ni klara? Ja. 3, 2, 1! Vad har du svart? En Audi A6 blå. Vad har du svart? En BMW smurfblå. Lisa har rätt. Vad är det? Ja, det, alltså den är ju blå. Ja. Men den är ju smurfblå. Mm. Så det är en speciell blå. Alltså, den är så små. Ja. Och det är en BMW M2. Okej, då kör vi nästa. Är ni beredda? Jajamän. Vad har jag för ögonfärg?
nästan... Får man kolla på dem? Ja, man ser alla dem. Ja. Är ni klara? Ja. 3, 2, 1, visa. Men de är malerade. Ja. Nej, malerade, de skiftar i blågrön, men de är blå. Grön? Blå. Jag ska ju bara blå. Ja, men de är lite vit. Alltså, men du har sådana grova, malerade. Malerade. Ja, jag ska ju ett mat. För det är vad det står i mitt pass. Blå, jag är de. Ja, jag ska ju blå. Mm. Då fick vi rätta lite. Fick vi rätta det? Alltså, de är ju mat. Jag har visat sig att de är svarta. Är det pupillen? Är de riktigt arg? Nej, de är blå. Okej, ni får båda poäng. Som är svåra. Kan ni den? 3. Lisa har 4 och jag har 3. Nu kör vi nästa. Okej. Vad väljer jag? Godis, glass eller chips? Oj, den var jättesvår. Just nu? Vad hade jag helst valt? Godis, chips eller glass? Har ni skrivit? Ja. Visa nu! Glass. Ni har båda rätt. 5-4. Yes, då går vi vidare. Okej, så vilken är min favoritsmak på glass? Det har ju sagt vi också. Ja, nu tycker jag att de lyssnar på ett fux. Men det gör inte jag. Är min flickvän lyssnar? Nej. När hon är då? Du fräser fisken. Speciellt mamma. Yes, 3, 2, 1. Jag tar 4. Jag ska inte trevligt på. Ja. 3,5. Ja, 3,5. Det är rätt. Yes. Var skedde olyckan?
Men alltså det här är inte schysst. Jag kan ju beskriva området ser ut, men jag vet ju inte vad det heter. Nej, men det är vilken by. Ja, men hur ska jag komma ihåg alla ställen vi har varit på? Ja, men då skriver jag... Ja, vi testar. Ja, 3, 2, 1. Nappar ni gott om Broby, 11 oktober. Broby, red! Ja. Båda rätt! Woho! Yes, vi går nästa fråga. När jag var liten, vad ville jag bli? Alltså, vad ville jag jobba som? 3, 2, 1. Polis. Ja, det är rätt. Var det där? Ja. Han gick in på polisens hemsida och sa att han satt och tittade på polisens sida. Ja. Okej, nu kör vi nästa. Här är 2 alternativ. Vilken eller vilka är mina favoritmaträtter? Så här finns 2 alternativ att få poäng på. Skriver ni båda från 2? Jag vet inte vad jag stavat rätt nu. 3, 2, 1. Taco sushi. Ja, ni båda vet underbara. Det blir jämnt här. Yes, yes, yes. Har jag blivit utslängd från en supportershop? 3, 2, 1. Vad säger ni? Jajamän! Ja. Jajamän! Helt naken. Ja. Vilken är vilken eller vilka är mina favoritdrycker? 2, 1. Nocco Pepsi Max. Kolla ni bara, ni kan ni känna ju mig som han i handsken. Okej, vi kör nästa då. Nästa, vad hette den första skolan jag gick på? Vad fan hette den? Jag har ingen aning. Jag bara skriver något. Nej, jag kommer inte att göra. Okej, så 3, 2, 1. Brobyskolan. Jag skrev, jag har inte gått på någon skola som heter Sprängerskolan. Sprängerskolan? Spränger, ja. Ja, det var den andra skolan jag gick på. Dans. Första skolan jag gick på ligger i Broby. Men heter Prästavån. Prästavån, ja, det borde jag ju kunna för helvete. Det kan inte jag. Nej, inte jag skämmer. Okej, nu kör vi nästa då. Vilket var mitt favoritämne i grundskolan? Okej, 3, 2, 1. Woo! Matte. Red! Båda två var red! Woop, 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 woop. Vilket var mitt favoritämne i gymnasiet? Jag vet inte ens vad du läst för ämnen i gymnasiet. 3, 2, 1. Ekonomi. Ja, matteekonomi. Företagsekonomi. Eller företagsverksamhet heter det. Ingen fick rätt då. Vi båda fick rätt för okay. Att det har med ekonomi att göra. Mm. Yes. Om jag skulle flytta nu. Var skulle jag vilja flytta då? Nu. 3, 2, 1. Stockholm, Lisa. Ja, det är helt rätt. Stockholm. Okej, då kör vi sista frågan. Nej, det är inte där du sitter på. Men, när började jag med TikTok? Alltså, när lade jag upp den första TikToken? Alltså på TikTok, när det hette TikTok eller när det hette det andra? TikTok. Juni 20. Förra rätta svaret är, jag började 2020 i februari. Fel. Så i 2 år i februari. Okej, sista frågan. Vad går jag på högskolan? Var går jag? Alltså vilken linje och inriktning går jag på högskolan? Alltså det är jättemånga ord. Och det är svåra ord. Tror du jag kommer ihåg dem? Tror du jag kommer ihåg dem? De är väl lätta. Nej, för nu står det helt still i mitt huvud. Det är inte lätt. Jag tror inte det. Jag tror det så. Vänta, jag måste tänka nu. Upp. Nu är
redovisa en revision. Jag ska bara vad det blir efter. Då ska du lägga någon och rätta svaret är redovisning, revision. Hoppa, nu står det jämnt. Men det är lika. Det är lika. Då kan vi köra den utslagsfrågan. Så den som har rätt på detta. Ja, oh, jag måste vinna. Jag är så dålig förlorare. Den som har rätt på detta vinner. Vad vinner man? Och slipper straffet. Får man straff? Tydligen. Ja, då hade jag aldrig gått med på detta. Okej. Okay. Nej. Så, vilket datum och årtal skedde i olyckan? Alltså, nej, det här är så illa. Så nu måste jag räkna först och främst vilket årtal det var. Lite dålig på matte. Nej, jag svarar inte. Okej. Okay. Det rätta svaret är... 11 oktober 04, 08.32. Mamma vann. Men det var jävligt jämnt. Fast det var hemskt som jag inte kunde när olyckan hände. Det var ju pinsamt. Ja, men det var jättejämnt. Så vill ni ha en del två på detta så tycker jag att ni ska lämna en like. Så kör vi lite svårare på honom. Och följa mamma. Och sen kanske det ska vara... Om jag känner dig bra. Om jag lyssnar på dig bra eller mamma lyssnar bättre. Men, så får inte känna dig bäst, jag eller mamma. Oj, det kan bli roligt. Så vill ni ha fler sådana här, så glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Så ses vi igen i nästa video. Men det var ett straff som du ska göra. Nej, jag tycker inte att avsluta nu. Vad är det med fisken? Peace out. Vad är mitt straff då? Du ska gå ut på balkongen. Och skrika allt vad du har. Nej, snälla någon, nu kommer polisen. Nej, en gammal och otroligt syk som bor här. Usch, det straffet gills inte. Hon kan ta straffet sen när jag går ut med Lasse ikväll. Måste skrika här. Du ska skrika. Tack. Jag på dig, Johan. Okej, kom då. Ja, vänta. Kom då. Kom nu. Kom nu. Nu ska vi ut och skrika. Ja. Du får ta väck det där med fräs och fisk. Kom Lasse. Lasse man. Vart är du? Okej. Okay. Jag, alltså gud vilken vinkel. Men nu då. Lukas kommer här bak någonstans. Där. Nu kommer det vara väldigt, väldigt mörkt. Nej men alltså älskling på riktigt. Det kommer ju ändå gå med hunden där. Ja. Jag kommer... Alltså kan jag få sitta nu så ingen ser mig? Ja. Ja men. Så gud. Då skulle jag skrika att jag förlorat. Ja. Nu sitter jag med här nere. Okej. Okay. Ett. Två. Jag har förlorat! Jag gjorde det nu. Ja. Ja! Tack så jättemycket att ni har kollat på denna video. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera och vi ses igen i nästa video. Ha det gött! Ha det gött! Hej! Okej, Lukas räknade ju inte. Nej, jag räknade inte. Jag gjorde fel. Jag hade jättefel, så Lisa hon förlorade ju inte. Nej, alltså jag vann med ett poäng. Jo, så ja. Det är ju inte jag som ska göra straffet. Nej, utan det är mamma som känner mig minst. Ja, Lisa, vad ska hon göra? Jag vet inte vad ska hon göra. Jag vet inte. Så Lasse, du kan inte skrika mitt val. Ja, vad ska jag? Jag håller med en gång ut och skrika. Jag lärde helst, det var ju något som förlorar. Ska jag ha den här med mig så här? Ja, nu ska jag filma dig. Det här förnedring på hög nivå. Jag ska nu gå ut på balkongen och skrika och erkänna mina fel. Åh, fusk! Nej, nu ska jag skrika. Jag fuskade! Jag vann inte! Jag förlorade!